Vissa mig kohonen för en linje som går igenom punkten och har följande riktningskoefficient. Så om ni ser här, så har vi A. Så har vi I är lika med KX addera med M. Så har vi I är lika med K är ju 5. X addera med M. Så det är M som fattas. Vi kan använda den här punkten. Så har vi 3 är lika med 5 multiplicerat med 2 addera med M. Så tar vi 10. 10 så har vi M är lika med negativ 7. Så vår funktion är Y är lika med 5x och M är negativ 7. Okej, ska vi titta på B? B. Så har vi Y är lika med KX addera med M. Så kan vi göra direkt då att vi använder alla dessa på en gång. Så det här är vårt X, det är vårt Y. Så har vi 4 är lika med negativ 3. Multiplicera med 1, addera med m. Så addera med 3 där, addera med 3. Så har vi m är lika med 7. Så har vi i är lika med negativ 3x, addera med 7.